springer vi. Jag tror redan som sprängs efter 10 meter. Ajemen. Nej. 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 Sitt kvar alla. Rätt in i alla ben. Och så kommer de bakom också. Va? Oj. Åh, vad tråkigt spelet är. Ligger han fortfarande i väggen där, tror jag. Jag tycker det är tråkigt när bottan är så jävla bullshit. Akta, de är inne i huset där, Tobbe. Men alltså, jävla granat. Jag siktar längre och längre ner, men granaten hamnar fortfarande på samma jävla ställe. Och där sprängde jag Tobbe. Åh, oh, vad fan. Ja. Kan man flyga genom ledningar i det här spelet? Nej, det kunde man inte. Jag fastnade i ledningar, what the fuck? Jaha, skrev jag och Mikkel igår? Det gjorde vi. Bara han igår alltså? Nej. Jag trodde ens vi skrev igår. Du fick en jävla pissmail. Vad fick ett pissmail? Du skrev med Sanna istället. Röda stjärnan, härligt höstäventyr! Vad var det där? Nej! Alltså, vad hände nu? Ja, men vad fan igen? Och med det här, röda stjärnan, härligt höstäventyr! Lappan. Inte in i lastbilen! Vad hände? Jag fick Lasp köra första frontflippen. Wow. Då var inte in i lastbilen. Bam! Oj! Du landade på taket. Fick Lasp köra första frontflippen. I need reinforcements. Vänta på mig då, jag är coming. Så att jag hittar något vettigt och... Jävlar! Åh oh, jävlar! 3, 4, 5! Vad gör han? Nu dör Tobbe igen. Är det bara 10 helikoptrar som spånar där? 1, 2, 3, 4, 5! Okej, det var 5 sittan. Åh jävlar. Jävla gött lag jag fick där. Det betyder att det är folk kvar för att jag tror inte du tog ut dem. Nej, det är folk inne i byggnaden som jag inte träffat. Spring nära om du har en granat in. Jag har dock inga handgranater, men... Jag ska bara kolla ifall det är någon i det här sättet. Åh oh, jävlar, han skräms! Vi ligger av i... Inne 3, multiple missions, kill chlamydia med sprutin, ta bort den. Vad händer nu? Man, alltså, de dör ju inte! Nej, jag lämnar. Jag... Vad hände där? Klir, klir, klir. Åh, nej. Nej, gå inte in. Gå fortfarande inte in. Gå inte in, gå inte in! Jag har 2 granater och fina kvar och nu vet jag att jag ska kasta dem. What? Höger, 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 höger. Nej, de är bakom.
One shot! Nej! Nej! One shot! Nej! Nej! Jag orkar. Hade vi kommit in? Ligger så enkelt på staketet också. Det står jävla trappan. Jag är inte på full auto helt plötsligt, det hade jag förut, men nej. OH SHIT! Jävlar! Men alltså, BAH! Om inte du puttar ut mig. Nej! Nej, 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 nej! Pelle 90 gånger 1! Så allting är. Nej, jag orkar inte längre. De här kan andas. Penalty reminder! Alltså, jag orkar inte! Nej, nu ger jag upp. Det är ingen idé. Men det är ju bara en drive-thru penalty, det är ingen fara. Nej, jag ger upp. Nah. Det hände ingenting. Nej. Vad det var. I trust you. Wow! Fucking shit! Tad! Tad, hade du inte gått in så hade jag sprängt mig själv. Ändå. För jag glömde av att jag hade satt den. FAN! Jag fattar inte. Det är så jävla kul det här. Om jag kunde göra animation så skulle jag göra animation och bara kolla bak och se nästa sekund. Hallå ni! Vad gör ni eller? Du spannade bakom mig. Ja, det gjorde han! Han är inte fucking... Jag levde den hela tiden! Från spawnpoint. Wow, jag ska göra... BITTA! De skiten är vi. Ja, det här är mitt sista. Sen ska ju Mikael dra och då är vi bara tre, det är inte lika kul igen. Men jag ska göra en squad deathmatch. Aj! Nej! SKONA MIN JÄVLA HELVETE! Hur dör du med headbussan? Headbussan overloadet. Helvete. Är du och skjuter dig dum i huvudet eller? Ja, det är du. Det har vi redan kommit fram till. Men Mikael visste att du var där, för han såg väl förmodligen mig skjuta på dig. Oh, what? What the fuck? Var det smörkannen du hade där? Va? LURA VAD GÖR NI?! Jag hade Jävlar! Vad heter han? Jävlar! Okej, jag tänkte att det skott från typ alla håll! Jag fick panik för antagligen så hade jag... Nej. Alltså, vad hände? Vad hände nu?